Ja, så här går det till att härda stål. 2511 sättärdningsstål i en ugn som man har 930 grader i. Och jag kör 24 timmar i som ligger i kolbädd för att uppkola till rätt hårdhet. Sedan tar jag ur detaljen och släcker, som det heter, tar ner temperaturen till 100 grader i olja. Sedan går jag till en annan ugn som värmer upp detaljen till 150 grader i cirka 2-3 timmar. Och då är det klart. Ser lite svart ut, men man kan ju polera och göra det fint. Idag så kan jag kontrollera då hårdheten genom en alfadurometer som mäter hårdheten i HRC. 2511 stål som man då mäter, och det ska bli omkring 57 HRC. Det är en hårdhet som det inte går att borra någonting i utan speciella borrar. Det här är ett legojobb till en kund som har en äldre motorcykel som han renoverar. Så här ser det ut, drivet.